Programmet presenteras av Svealand djurförsäkringar. Mer värde för människa och djur. Regiondjursjukhuset i Helsingborg är ett av de största i Sverige. I serien Veterinärerna får du möta några specialisterna och djurägarna och så djuren själva såklart, stora som små. Älskade djur, avgörande insatser. Följ med hur det går för veterinärerna på Helsingborgs djursjukhus. Söndagar på 24 HD och när du vill på 24 HD Play.